Will, Cal och Chester skulle bara leta efter Wills försvunna pappa. Istället upptäcker de en okänd värld under London. Där bor styxerna, som är beredda att göra allt för att bevara sin hemlighet. Snart avslöjar pojkarna att styxerna har en plan. Och den kan få fruktansvärda konsekvenser för oss alla. Men innan de kan rädda vår värld måste de hitta Wills pappa. Han är ensam i underjorden och vet inget om den fara som hotar. Äventyret tar pojkarna allt längre ned i underjorden. Och de inser snart att alla vägar tar dem djupare och djupare ned i det okända.